därifrån. Skickar tillbaka bollen sen, ingen flagga kommer upp och hopp får göra en jätteräddning. Det är hörna BP. Det är de båda mittbackarna Seger skulle komma tillbaks. Ja, och det är faktiskt Törnstrand som är nere när nicken kommer upp över offsiden och baket av hopp. Det där är... Pablo Pilones Sánchez får läget! Och Johannes Hopp, vad var det vi sa om avgörande räddningarna? Salche, Hopp. Max Forsberg ska in i spel istället för Kristoffer Lallé, samtidigt som Tim Björkström. Jag tycker idén är själv bra. Danervik, dra på! Vilken räddning! Kul att se svensk fotboll när vi... Lite Pablo igen som fin balans. Bra inlägg också, riktigt bra mot Albornoz som ligger i ribban. Kan är Albornoz, fint inlägg på Albornoz här. Och sen håller han undan på svaren och lyckas styra den. Men också en fin räddning. Pressing de Chantôme, Figueroa, obligé de reculer. De repasser par son gardien, Johannes Hopf. Fait des risques là. Bien toujours proposé Grégory Vanderville. Allez, parvient à mettre dans l'axe Ibrahimovic. Qui a vu l'appel de Maxwell sur le côté. Maxwell pour le centre. S'appuie sur Pastore, le une entre les deux hommes, c'est superbe. Ibrahimovic, aïe, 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 aïe. Au tournant là, face à Johannes Hopf. Occasion de but formidable pour Zlatan Ibrahimovic après un superbe 1-2. Un double 1-2 même, Christophe. Trop facile, effectif. Colm toujours 0-0. Oh, quel bon ballon. Ouais, Ibrahimovic qui a vu la position avancée de Johannes Hopf. Ibrahimovic dans l'axe. Vers Coman, des possibilités, Coman, à côté de lui il y a Ibrahimovic qui lui redonne à Coman, Coman face au gardien. Bra tryck i det skottet, Topp får faktiskt. Inlägget också via Figueroas fot, Topp får undan målen. Till slut, ganska lugnt för att plocka in den här. Aganovic, där är Čatović, Čatović skjuter och där kommer Hopp att rädda två gånger om. Han är på den här. Han anar att det kan bli en passning och är tidigt ute och stänger luckan för Čatović. Abdelrahman här. Där är en spelat. Man kan inte begära. Här är spelare här. Bra, det är jätteläge och det är bra räddning av Johan. Smiley. Ja, jo då. Där är det Smiley. Nu är det drygt 10 minuter kvar här, men 0-1 sa han ju före matchen. Och det är Chenoufi Eklund i mitten. Det kommer ett skott istället. Chenoufi! Ja, nu känner vi tillbaka den. Går istället in centralt här. Var det Hopp? Han fångar den. Snabbt utkast mot Kennedy Bakircioglu. Han har på Söder i många år och så har han varit proffs. Som ni vet, och det är bra för... El Kabir är bra gjort och Hopp med en enhandsproff. Bra situation, bra läge för Ängelholm. Och Hopp tar boll. Det är en bra Hopp kanske. Bra läge då för Nazari som drar den på mål. Hopp räddar sin boll. Men vi håller en yttersida. Hopp räddar. Som många trodde skulle inleda vid sidan. I den här matchen är det Korea. Eftersund spel här. Oyashi skjuter. Hårt skott. Hopp räddar. Castro Serio går av. Spiller Schuller. Hoppade de bästa chanserna. Första 46. Och det här är riktigt bra. Det är Jonas Lindberg och Anders Hopp för huvudrollerna. Ja, det är fantastiskt. Sebastian Göransson kommer igenom. Dålig vinkel. Försöker spela bak till Per Cederqvist. Ahmed Awad, men... Johannes. Att anfallsspela vad Hammarby har haft. Ut har skapat jättelägen hittills. Kanske kan komma något nu. Med skott i alla fall. Hopp får göra en bra räddning. Och där kan möjligheten komma. Aganovic landar och skjuter på räddning utav Hopp. Som inte är normalt sett av mittback. Och då kommer Fredrik Olsson ångandes för ett fjärde mål och femte för Landskrona. Och han lurar, men Hopp lurar han inte som gör en bra räddning. Sundis trappar runt och Janni släpper fint. Hopp räddar. Henrik möter, lyfter in. Smiley laddar och press. Hopp skjuter. Eklund i stolpen. Eklund hoppisar. Här är Selin istället till Eklund. Och Johan Eklund mot Hopp som räddar! Och vilka läger! Titta, så kan han få väg ett skott kanske. Ja, det får han. Hopp räddar i tyg och det är farligt. Altmar Kvanner. Rädd på det och sen så är också Altmar Kvanner där och hugger. Han visar varför han gjort 14 mål i år. Så blir det.
Så dras Hosedic som kund, men oj, vilken räddning! Vilken otrolig räddning! Men kolla här. Så läcker räddning av Hopp. Hinner inte se bollen, den går ju väldigt tajt på.